Hej! Här kommer en till video om Blend Space. Vi ska kolla på hur man kan få reda på eller få en överblick av kommentarer och grejer från genomgången man har gjort. Och lättaste sättet är faktiskt inte att utgå från genomgång man har gjort, utan man går till sin landningssida. Det här tycker jag är lite bökigt faktiskt. Men det är inte så farligt. Sin landningssida, och sen letar man upp den genomgång man vill kolla på. Vi ska se, jag söker här på demo. Här ligger den. Ctrl F för att börja söka, så kan du hitta någonting på sidan här. Ska vi se. Och sen här, More och Track. Den är bra. Då kan du få upp statistik från den genomgången. Och då kan vi se här hur många gånger har någon tittat på den här. Likes och dislikes, kommentarer. Klickar man på kommentarer så kan vi se att den första delen här som inte har något namn tydligen har fått en kommentar. Det är någon som skrivit kommentar, kommentar. Det var jag. Se, tillbaka till overview. Man kan kolla på i quizarna gott, men vi ska se här först. Om vi väljer en klass, till exempel min testklass, då kan man dessutom få upp det här som heter help requests. Där. Två stycken markeringar om att elever vill gå igenom någonting i klassrummet. Det är lite intressant. Första delen som tydligen inte har något namn, och den här fina bilden som jag la in. Jag har fått help requests. Här kan vi se någon form av överblick också om vi vill det. Till slut, och det är kanske nästan det viktigaste, ska vi kolla in quizresultat. Antingen klickar du här på quizzes eller så går du till overview och klickar på quizzes här. Och nu ser vi bara resultat från min testklass, och det är ganska fiffigt. Här får vi lite statistik. Det är ingen som har svara, tänkte jag säga. Det var ju lite dumt. Jag tar och fixar det direkt live. Wow. Här har vi den. Där, vi tar och kryssar in någonting. Där. Så, jag har två rätt. Det var inte så dumt. Ska vi se. Då borde den här uppdatera och visa. Så här ser det ut. Okej. Okay. Här tycker jag att det är vettigt att titta på två olika saker. Dels är det någon typ av fråga som eleverna haft svårt med. Är det någonting vi borde repetera eller kolla närmare på? Och sen också, är det någon eller några elever som verkar ha problem med det mesta? Så att man liksom kan uppmärksamma det. Jag tycker att det är fiffigast att använda det som heter Table View här. Då får man en tabell med alla svaren. Och jag skulle liksom önska, här var det kul, önska att man kunde exportera det här till ett kalkylblad, men det går inte. Men då kan vi kolla dels hur det ligger till med varje fråga, kolla med varje kolumn så här. Och dels hur ligger det till med varje elev, då kollar vi varje rad. Så kan man se om det verkar funka bra eller var någonstans man behöver jobba mer. Det är typ det. Så från sin landningssida så hittar du den genomgång som man vill kolla in. Och sen väljer du track. Och sen kommer typ resten lösa sig. Bra att välja här en klass som man vill kolla på. Det är det. Vi ses i nästa video, tänkte jag säga, fast nu är det här klart. Jag kommer göra en video till som man kan ge till sina elever som visar hur Blend Space funkar för dem. Men annars är vi klara här. Tack för den här gången. Hej då!